Jonatjoner. Det morsan och farsan ska alltid ha massa gubbar och tanter på middagar. Inte kul för fem öre. Men vet du vad man gör då? Blandar upp skorna för dem. Ställer man dem snyggt och prydligt men i omaka par. Fatta, morsan och farsan skäms. Tror att de har fått en ny jävlig lönneberga på halsen. Perfekt.